Passa den här fossingen, den kommer ut hela tiden. Höj din höger hand på hans krage. Få ett bättre grepp där. Bra, för det här kan du ta. Säg. Bra där, bra där. Upp, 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 upp igen. Upp på sidan, Mattias. Höften på sidan, inte plats där. Upp med höften på sidan. Vänd dig mot honom. Bra. Börja jobba in där. Bra. Bra. Okej, okay. Och sen fötterna i marken. Runt, runt, runt. Bra där, Mattias. Kom igen nu. Ställ dig upp nu, kom igen nu. Bra där, bra Syn. Där. Fortsätt så, fortsätt så, fortsätt så. Bra, upp, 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 upp. David, är det du nu? Va? David, är det du nu? Är det du nu? Nej, det är det. Vad var det där? Ja, ah, gjorde du. Vad var han? Vad fan var det där? Jag vet inte. Vi kan kolla i filmen sen. Ja. 2 minuter har gått. Kom igen, Mattias. Upp på knä, upp på knä! Va? Har man inga hooks inne? Jo, de är inne. Försvara där, upp på knä, upp på knä! Upp på knä! Ah, bli inte uppfattad sådär! Bra, bra. Kroke loss. Jakob, ställ dig upp och vänd dig in i honom. 3.30, Mattias. En och en halv kvar. Kom igen nu. Kom igen, Mattias. Upp, upp. En arm bara. Koppla loss en fot och kör. Jakob, nu måste du explodera. Vad säger jag? Mattias, du måste explodera nu. Det är 50 sekunder kvar. Explodera! Du måste få submissionen. Kom igen, Mattias. Kort tid! Det är stenhållet.